Högavserier! Med Anton Bjuvald, Anders Lundgren och Fredrik Kaplan. Hej och välkomna allihopa till veckans bokklubb med Högavserier. Jag heter Anton Bjuvald och som vanligt sitter två herrar med mig som heter Fredrik Kaplan, Anders Lundgren. Och idag så ska vi be oss in i det mytologiska fantasy-alstret som heter Vej. Boket. Bok nummer ett, tecknad av Carl Jonsson och skriven av Sara Bergmark Elfgren. Eller jag har skrivit någon båda två kanske, jag vet ju faktiskt inte. Jag har inte koll på det. Det är ett ganska tätt samarbete får man säga, där de har bollat idéer sinsemellan. Yes. En fin hård inbunden utgåva på Cartago som jag snubblade över när jag var bara inne på någon seriebokhandel i stan och var så här, vad är det här? Ny asatro, det här har jag dålig koll på. Så började jag bläddra lite i det och så tänkte jag att det här tyckte jag var så pass bra när jag hade läst den att det här vill jag diskutera med mina kära vänner Anders och Freddy. Så blev det till en bokklubb av det hela. Ja. Och jag är väldigt kortfattat så handlar det om en kamp mellan asar och jotunjättar. Kan man kalla dem för det? Jättar. Juttar. Ja, det är ju asarna mot Jotunheims befolkning. Det är en återkommande Meistarleiker som det heter. Precis. Va? Med reservation för uttal. Mm. Som sker någon... Ja. De drar igång den här utmaningen vid lite olika tillfällen, va? Ja. Men brukar vara inte varje generation. Nej, inte varje generation, men man tränar i Jotunheim, så tränar man hela tiden för att att bli kämpe. Man ska liksom, det är en ära att få representera representera sin klan. Och då är det alltså inte de här Jotunheims jättarna eller gudar är de ju faktiskt för de som bor i Jotunheim. Jo, precis. Det är inte de som slåss, utan det är alltså invånarna i respektive, det är människor mot. Ja, som är de är väl lite halv, det finns jätteblod i de här. Delvis, de har lite annorlunda ögon till exempel. Ja. Och då läker snabbare och starkare. Och, och det här är ju, det är ju som en, det är ju en klassisk, det här med gudar som använder människor för att i sitt spel, klassiska grekiska mytologin, så är det mycket. Det är väldigt sällan gudarna ger sig på varandra, utan de ger sig på varandras avatarer istället. Ja. Så det här är ju mer en mer direkt kamp än den klassiska manipulationen bakom kulisserna, kampen liksom sådär. Du tänker att det inte är riktigt Clash of the Titans? Nej, inte, men det finns ju klart vibbar därifrån. Mm. Ska jag säga. Jag tycker ju som sagt att det här var fantastiskt bra. Och jag skulle bara snabbt vilja bara det som man kan summera det med, att det känns som en ny version av gamla historier, men som var deras egna. Jag när jag läser det här så tänker jag inte, jaha, det är så här nordisk mytologi var, utan jag tänker det här är någon som har verkligen läst mycket nordisk mytologi och inspirerat till sin egen fantasyhistoria helt enkelt. Ja, det känns mer fantasy precis än nu får jag lära mig om religion. Jag håller med. Men jag tyckte jag kan gå ut och säga att jag tyckte det var jättebra. Det är ju en del, den har ju utan att, alltså det var väl bara i tidsandan att det var dags för asatro igen, lite grann. För att i år så har det ju kommit flera andra verk med mytologiskt innehåll, som det har ju American Gods som serie på från Dark Horse Comics, då baserat på Neil Gaimans bok, roman från 2003 och sånt där. Ja, i takt med att de också gjort tv-serier av den. Ja, just det. Och sen så har ju även Neil Gaiman gjort en ny prosabok som heter just Norse Myths, va? Ja, något sånt. Norse Mythology och sånt där. Och om man sätter in Vej i det sammanhanget, så är det ju, står den ju verkligen ut just för sitt nytänkande på så vis då. För att som Neil Gaiman-boken ska ju vara så pietetsfull att det nästan inte har ändrats någonting. Liksom. Han har utgått helt och hållet ifrån de här kristna, förvisso då, eddorna som skrevs och sådär. Men jag gillar ju också Vej.
förstås. Jag tycker den är oerhört snygg, och den är ju liksom en del i en annan så här lite fantasy zeitgeist nu, när man kastar om de traditionella könsrollerna så här, liksom, ja, liksom Sword Princess Amaltea, ja. Rat Queens. Ja. Ja, men det är mycket. Ja, men ja, Lumberjanes vet jag inte om man kan kalla en fantasy-serie, men nej, just men det är samma typ. Ja, att det är inget ovant fenomen i dessa dagar. Nej, så kan vi säga. För, nej, för att här så är ju den här, vad heter det? Ja. Som vi du och jag läste som var så bra. Ja, det Paper Girls menar. Paper Girls, det är ja. Liksom också samma exakt. Typ av man tar en ja. Historie typ alltså som traditionellt sett har berättat om unga pojkar och så. Ja, just det. Unga tjejer ja. Ja. Men för att det är ju Vej då som är huvudpersonen, han är ju en kvinnlig kämpe. Mm. Så för man är mer framåt i Jotunheim. Man får ju nästan känslan av ett matriarkat ja. Där, även ja. Om man inte får veta jättemycket om deras kultur utöver ja, men inte ett matriarkat som mer av en tanke av att om vi ska spöa de här asarnas förkämpar så behöver vi alla möjliga, alla ja. Måste vara med. Vi måste jo. Hitta det jo, bästa. Men, från, precis, men jag, förstår, ja. Jag tror jag förstår vad du menar, för det är precis, man får den här, om du tar den klassiska ja. Ja, men, upplägget, så huvudrollen är manlig, det hade varit en kung, det hade varit den coola Boba Fett liknande personen är också en kille, det, alla ja. De här är liksom damer den, i här ja. Istället ja, men, och, ja. Man tar de här viktiga pjäserna, nej vi kör kvinnor istället mm. liksom. Den lite våpiga kungligheten är ju man istället, precis ja. Så, sådär. Ja. Sex symbolen är ju man också. Exakt, ja. Absolut ja. Jo, men för det jag tänkte på vad det gällde just det matriarkat-grejen, det var ju just när Vej kommer tillbaka till sin hemby där som, ja, är, som är övergiven, för att det blir Maester Lejker och så är det bara en äldre kvinna kvar som tyvärr inte är kvar så jättelänge. Ska vi se vad... Nej, hon jodar. Ja, just, jodar, Aldis. Ja, precis. Hon, ja, hon sitter jod. På lite sista orden och sen... Ja. Mm. There is another. Nej, du säger ja, exakt. Ja, nej, men i alla fall. Men, och det menar jag inte på ett dåligt sätt. Jag menar nej, bara positivt. Du skämtar ju vi, men, men det är en stark scen faktiskt. Ja, det är på riktigt. För att det är ju det som är svårt när man gör den här typen av omtolkningar. Det är just tonträffen. Ja. Där det kan... blir liksom bara en gimmick så här, som jag kan, ingen nämnd, ingen glömd, som jag kan tycka att vissa som gör det här alltså vänder på det, då är det så tydligt, men här så kommer det in liksom organiskt mer i berättelsen, ja. Som du säger, att här så tränar vi alla för att vara på topp liksom, man gör inga könsskillnader så. Och det är, så här så känns det roligare liksom, bättre gjort helt enkelt. Och sen jag menar det är ju det är intressant att se också den oerhörda utvecklingen som Carl Jonsson har gjort. Ah, sen för den här, det är ju den här börjar ju som följetong i utopi, och det var ju till och med en Jotunheim jätte på omslaget i den här, men det har ju gått, ja, är det 5 år sedan? Eller mer. Det är ju samtidigt som vi började 2010, så på vårkanten där så kommer jag ihåg att vi recenserade Utopi, så att det var väl 2011. Ja, för att jag vet, Novej började gå direkt, va? Nej, men han var ju med på omslaget. På första numret. Ja, och då ska jag säga så att han var inte dålig då. Nej. Men han har verkligen... Det är en otrolig utveckling, tycker jag. Alltså, ja, för det är ju 6 år förstås, så det är inte så konstigt. Nej, för han har lagt in åtskilliga timmar. Det finns folk som stannar i sina hjulspår. Jo, nej, men det har ju inte Carl Jonsson gjort. För att här är ju en... Det är ju... definitivt internationell klass på den. Utan tvekan. Jag kan läsa min kommentar som jag skrev när jag läste den här. Ja. Riktigt tight action i Frank Show-klass. Ja. Jo, men det är en bra jämförelse, har tycker jag. Hört mig tidigare så är det en fantastisk... Alltså detaljerna, renheten i tecknarstilen, men ändå
aldrig stelt, aldrig Nej. Fel proportioner, aldrig Nej. Liksom så här. Jag tycker att det, precis, det påminner om Frank Show, men Frank Show är lite stelare i... Absolut. Ja, precis. Det här är mer dynamiskt. Det är dynamiskt, det är väldigt runt, tycker jag. Jag vet inte, det är någonting som gör att det känns lite gulligt ut ibland. Alltså, jag får en Lina Neidestam-vibb, som jag tycker är en av Sveriges bästa tecknare också. Alltså så här, att det blir mjukt på något sätt. En sak jag gillar jättemycket, det är ju att den här vikingen som räddar henne i början där, att han har så härligt långa ögonfransar. Jag tycker det är skönt. Jag stör mig lite på att han har ett så här snygg skägg. Istället, han borde ha ett otovigt fulskägg. Han är ju en mördarmaskin. Jo, men det är det som är, men han är ju också sexobjektet. Ja, jo, absolut. Liksom, han är den snygga blondinen. Ja. Han är... Ja, det är klart, ja. Ja. Du vet ju hur hon skulle ha sett ut om det var Frank Cho som hade. Inget stripigt hår där. Nej, men den stora skillnaden att Frank Cho hade inte ritat in en slak manslem som faktiskt Carl Jonsson gör. Det tycker jag var trevligt. En höjdpunkt. Det var bra. Det var också bra att den kändes anatomiskt korrekt för tiden. Om man säger så. Va? Ja, just det, för vikingatiden. Exakt, va? Jag förstår vad du menar. Det var ingen polotröja där. Nej. Eller så var det, jag vet inte riktigt hur. Vi kan gå vidare. Fortsätt antar jag. Mer designmässigt så måste jag säga att jag gillade verkligen, och det här är ju någonting, det här kanske man får skit för att säga, men jag tyckte verkligen om hur de hade designat asagudarna. Jag kände att de har gjort så många i så många olika varianter, och det finns ju förstås i den fantastiska Valhall-serien, så finns det ju, det är så lätt att gå till de källorna. Men här har de undantaget två gudar, så tycker jag att de har hittat nya, roliga, intressanta sätt att skildra, som till exempel Freja är ju liksom en stor fruktbärsgudinna. Det är klart att hon kommer vara stor. Hon ska se ut som Venus de Milo liksom. Ja, men precis, jag tycker det är skithäftigt. Nej, det är Venus från Willendorf tänker du mig på, tror jag, va? Venus de Milo är... Hon är lite... Hon är inte plus size. Tack. Det var det, tack för det. Men även de andra, man kan se liksom Heimdall har en också skön look och massa sådana saker, men de jag inte är riktigt lika imponerad av, dels är det Oden som tyvärr är rätt som han brukar. Fast det är inte lika mycket att jobba med där, tycker jag. Fast det finns... Eller? Jag skulle säga att det finns rätt mycket att göra där. Okay. Och sen den andra grejen, det är att Loki är lite marvelig, tycker jag. Jag fick helt klart den vibben också. Och det är kanske intressant och lite kittlande och ge honom den här androgyna looken. Ja. Jag hade ju... Och nu, det här är ju bara... Man ska inte recensera en serie man ville läsa. Man ska recensera den man har läst. Men jag hade verkligen tyckt varit coolt om de hade gått vidare på den nordiska mytologi, alltså den forskartraditionen som säger att Loki var en kristen påhitt, för man behövde en djävulsfigur i asatron, och att just det så fanns han aldrig, utan att det var Oden som var trickster lika mycket. Alltså att det var han som ställde till det var han som var nere och jävlades med folk, som har sagt. Det hade varit lite coolt om de hade använt sig av det. Men det låter egentligen mer rimligt, för han är ju som Zeus liksom, och håller på. Det här, Anders höll på att bläddra, och jag såg den här regnbågsbron dyker upp och asarna kommer. Jag tyckte det här var väldigt snygg och intressant sätt att presentera gudarna på. Ja. Obs, man får inte se gudarna, utan deras artefakter, kan man säga. Och Idus äpplen. Exakt. För att man, och så berättar de liksom, och här kommer de i den här vagnen och lalala. Mm. För att det är så man känner, de berättaren känner till gudarna. Ja. Alltså de vet inte hur de ser ut som personer. Nej. Utan de känner till det man har berättats för. Och Thor, han har Mjölnir liksom. Ja. Då får man se hammaren liksom endast. Ja. Jag tyckte det var väldigt snyggt gjort. Jag tycker att dels designen på nästan allt är asbra, och det känns väldigt fräsch och väldigt fri från där man befinner sig just nu i USA med amerikanska serier och framförallt filmer, att allt ser ut på ett visst sätt. Mm. Det finns några som jobbar med design liksom. Mm. Jag tycker den här designen känns väldigt fräsch och skön, och att berättandet är otroligt rappt. Ja. Det finns
inga lulls. Alltså ja. Allt är bara, det finns inget dödkött att skära bort här tycker jag. Nej, jag tycker den är supertight. Nej, verkligen. Och med liksom bibehållet andning i tempot. Ja, exakt. Det är ju det ja. Så bra, ja. För det är ju... För det blir inte det är för min... kompakt. Eller nej, nej, nej. De gör ju en jättesnygg grej där de bara kör typ ett uppslag där de bara berättar om bakgrunden med den här historien och konflikten mellan Asatron och jättarna och sånt. Exakt. Som jag gillar. Och en helt annan stil. Som är ser mer ut som en hellristningar. Ja, exakt. Det är mer primitivt. Ja, jättesnyggt. Snyggt. Och väldigt... Det är mot, jag ska inte säga att det är så nydant. Det har ju gjorts tidigare, men det är väldigt effektivt och snyggt sätt att göra det på. Jag vet att nu slog de mig precis när vi sitter och bläddrar att det här känslan av den här scenen, jag kom på vad jag har sett den förut eller vad jag har fått den förut. Ja. Det är Charlie Christensens Röde Orm tycker jag hade en väldigt, den är väldigt speciell bra. Egen stil och på många olika sätt. Sådär. Mm. Jag skulle vilja lägga till... Jag gillar den. Nu snor jag åt mig boken här, för jag vill säga... Jag bläddrar upp något fint nu. Jag vill prata om de här... Polotröjor. Nej, men jag vill prata om... Varför drottningen ser ut som djävulen i Legend? Ja, just det, precis. Det är exakt det. Nej, men däremot så vill jag prata om när de flyr... Tim Curry. När Tim de Curry, vandrar runt i Jotunheim här. Och när de vandrar in bland där de här stora jättarna ligger och badar. Ja. Det var en av mina favoritsekvenser, för det var så schysst, för det kändes verkligen som att man helt plötsligt så var man i jättarnas storlek, man förstod hur stort allting var, alltså skalorna på något sätt är riktigt... Det blir lite Gullivers resor där. Ja, precis. Och liksom man fattar hur stora de är liksom. Och det är lite häftigt, för de asarna är inte alls lika stora liksom. De är ju jämnstora med människorna liksom. Och där är Göndul heter hon så. Ja, Göndul. Ja, och hon, jag gillar designen, är så dämpad. Ja. Det hade varit så enkelt att göra en så gräll och bara hon är så badass. Den är väl dämpad, det var lite grått och lite brunt enkelt. Mm. Men allt sitter liksom i hennes ansiktsuttryck på något sätt som är jättebra. Fin skurk. Ja, tycker jag. Jo, men jag gillar också att de är så det är så tydligt vinklat ur Jotun perspektiv. Det är precis. Vad tycker ni om det? Annars alltså gudarna brukar vara mer de goda. Ja, eller vad säger man? Det är ju, protagonisterna, det är ju... men här är de ju verkligen antagonisterna. Ja, man hejar ju på jättarna det här, eller? Ja, jo, men precis, det är en annan twist, men jo, gillar man, är man asatroende så känner man sig nog lite förolämpad där. Men det menar, det har jag lite folk i min bekantskapskrets som inte uppskattar det här så mycket på grund av allt för kraftig omtolkning och förvrängning av hur deras uppfattning om asagudarna. Men det är ju ett designmässigt och berättarmässigt val som man har gjort. Och sen så men det gör ju att det blir mer intressant. Ja, det blir mer intressant. Jo, för det är ju inte samma sak som man har sett förut. Nej. Men visst, det är hårt att se det. Men så kan man ju säga om ganska många historier att från imperiets sida så är ju rebellerna vedervärdiga terrorister liksom. Ja, jo, exakt. Som stör ordningen, för de har ju imperiet har ju en plan som ska skapa lugn och fred i galaxen, och sen så är det ju, eftersom det är en ganska krattig skildring av ont och gott Star Wars i grund och botten, så faller det ju ändå liksom. Men jag menar, om man ska... Men det är ju för att det är en fantasy. Ja, jo, men precis. Men ni fattar vart barkar. Att jag menar, nu skildrar man ju det här ifrån Jotunheimarnas perspektiv, och då är ju asarna vedvärdiga. Och jag menar, sen så visar de ju i handling också att de inte är så jävla schyssta. Nej, nej, men och det är just det där med att människan är liksom inte värd någonting. Alltså det är maskar, det är insekter, det är så här något man kan vifta bort liksom. Eller stampa på huvudet på. Ja, exakt. Men för asagudarna ser det väl en resurs, för att deras tillbedjan ger dem kraft på något sätt. Ja, men precis, för det är ju det som Maester Laker handlar om. Att vinnaren får
styra över Midgård då, ja. Tills det är dags för nästa Meistarlejker. Precis, och för gudarna, alltså för asaguden är väl här helt, alltså de måste ha de där Midgård för att ha sina magiska krafter. Ja, ja, jo, det är väl... Och det är jo. Därför... Ja, och... Ja, ja, precis. Kraften är ju baserad ja. På att någon dyrkar den. Ja, jag antar att det är American Gods-konceptet liksom. Ja. Jo. Har ni några favoritsekvenser annars? Jag måste säga att Groot-figuren... Ja, Asp. Asp. När hon eller hen ler... Ja. Ja, den rutan är så bra alltså. Ja, och de spricker. Ja, det, ja precis. Ja. Det, oh, är det snyggt. Fint. Det, man blir lite skrämd. Ja, ja den är ganska... Så jag gillar framförallt, alltså rent tecknande, så det är ju en del av ljuseffekterna ändå under, alltså inledningen, havssekvenserna och sådär, som jag tycker är så oerhört snygga faktiskt. Det är nog där. Sen mer stämningsmässigt så är det ju då när man får lära känna Jotunheim mer. Det är väl de två som jag ska... Ja. En min favoritsida är ju när jättarna vadar genom sjöarna här och liksom, det går bara upp till midjan på dem. Liksom. Ja, alltså, det var väldigt snyggt. Som sagt, återigen tillbaka till det med att jag gillar skalan. Mm. Ja. Hur man har liksom fångat. Det är några grejer som är... Och det är väl kanske inte konstigt med tanke på åldern, generationen som de som har gjort det. Så är det ju det är mycket... Som, förutom... Loke så finns ju en del andra små saker i bakgrunden designmässigt där som man kan liksom plocka ut från skulle kunna plocka ut från andra typ Marvel-serier och liksom sådana saker sånt som och men jag tycker att de har ju ändå gjort det så pass det är mer blinkningar i bakgrunden det är mer lite så här det känns aldrig ja, det som är berättelsens kärna känns hela tiden originell tycker jag. Ja. Men sen så finns det små saker här och där som man säger men alltså, kan man kan se det mer som en hyllning. Ja, jo, men och klart att man inspireras av det man växer upp med. Absolut. Så är det ju. Den typen av hyllningar är ju de är ju mer roliga som du säger om det är inredningsdetaljer och sånt där så ger det ju bara djup åt en, alltså det ytterligare liksom ett nästan meta icke-forcerat meta-djup åt läsupplevelsen. Ja. Ja. Jo, men det är kul. Jag tycker det gör en det gör att man vill läsa serien mer än en gång också. Faktiskt. Jag blir ju jättesugen på... Jag vill ju läsa mer. Historien avslutas i bok 2 eller någonting. Ja, så, exakt. Såhär, men, kommer ut i höst. Ja, och är det så? Såhär, men, det är väl lagom till bokmässan. Och det är nu man vill vara... recensionsexet till... Ja, precis. Men det är nu man vill vara så här... diktator och bara spärra in de här två så får de göra de här serierna tills... Du är en japansk serieförläggare. Ja. Ja. Nej, men liksom så här. Den är nog klar redan så det är nog lugnt. Ja, men inte det. Jag vill inte ha fler två. Jag vill se mer historier. Inte bara om de här. Inte kanske nämligen som Vej och inte om den här... jag behöver inte ha mer historier om den här duellen mellan asarna. Jag vill bara ha historier i den här världen. Jag vill liksom... Jag vill se en liten skogsvaktare som jagar lite mytiska djur och så på något sätt i bakgrunden så ser man att det vandrar runt en jätte eller någonting. Alltså, jag vill ha historier från den här världen. Det behöver inte nödvändigtvis vara de här omtumlande världsomspännande händelserna där saker och ting står på sin spets. Bla, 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 liksom. Så att... jag är väldigt, väldigt förtjust. Det är nog något av det bästa jag har läst. Och det är ju också förstås mycket som tangerar väldigt mycket av det jag tycker om. Något av det bästa jag läst i år och definitivt något av det bästa svenska jag läst på sen vi började med podden, ska jag säga. Jag kan vara beredd att hålla med. Mm. Jag är väldigt glad. Jag tror ärligt talat att det inte skulle vara så här bra. Som det faktiskt... Du var lite orolig. Ja, nej, men så här, jag får se. Men det, nej, just det som imponerade mest var verkligen att det var så himla tajt. Mm. Alltså att de har jobbat så bra med hur man berättar en serie. Det är, ja, den är verkligen färdig. Jag menar, Sara Bergmark-Elfgren skriver ju alltså, prosaböcker annars liksom. Så jag menar, och den övergången är ju inte alltid klockren. Nej, just det, hon gjorde den här... serien som baserad på cirkeln just det. Och, det var det är sant. Det var fick en välkommen till uppvärmning någonting. Ja, så det är bra. Det ser inte första. Nej. Men det är berättelse från just det precis vad det nu heter stället som vi inte har i huvudet. Circleville. Nej men i alla fall Circleville. Ja, som den heter. Ja.
Och sen är det ju bara arena-fighter. Men, kom igen, vem vinner? Det är ju det är Fors, guld. Fors heter den ju någonting, den här staden som ja. Är i cirkeln. Vi suger minnena på den forsar inte ur huvudena just nej, nu. Vi Engelsfors. Är det inte det? Ja, det. Ja. That's a bingo! Ja. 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 Va? Så att alla är supernöjda med den här alltså? Ja. Kul. Kan säga, men, jo, men för om vi ska jämföra någonting annat som vi har recenserat i år då, så var det ju en... Engelsfors, ja, precis. Ja, precis. En annan känsla av förstlingsverk, alltså rent berättarmässigt, när jag läste Ta-Nehisi Coates och Brian Steel Frees Black Panther. Okay. Där så var det just det här lite stela liksom, där det känns som att Brian Stelfritz hade fått sköta rätt mycket av de tunga lyften så att säga, men Ta-Nehisi Coates kom ju in i det rätt fort liksom, men det var liksom bara de första numren där okay. som kändes ja. Som, jo, för jag tycker att det är sånt man kan märka ja. Av men, det, men här var det ju inget sånt som sagt ja. Vad blir det nästa vecka då? Ja, vad blir det nästa vecka då? Det beror lite på hur vi lägger upp det här. Antingen så blir det ett vanligt avsnitt nästa vecka. Eller så har du kommit ihåg och läst och så blir det Dark Phoenix nästa vecka. Ja, om jag får min Marvel Unlimited-app att fungera så... jag får bara läsa de tre första sidorna! Ja, eller, det är taskigt. Det är taskigt. Så här, vi kommer göra en bokklubb på Dark Phoenix saga. Frågan om den kommer nästa vecka eller senare ja, i höst. Det kommer. Det är ja. Frågan helt enkelt. Ja. Vi bara påminna återigen om att man kan höra av sig till oss på mail, Twitter, Facebook, Instagram och via YouTube. Man får gärna recensera oss på de kanaler där det går. Ja. Ge oss höga betyg och skriv gärna en liten mening om varför ni tycker om oss. För det tycker alla såna här sökmotorer om. Precis. Så då kan fler hitta till... Och jag skulle älska att se lite fler recensioner på just vår Facebook. Jag vet att vi har massa folk som gillar oss. Det är så enkelt. Det är bara ding, sätt en stjärna. Fem av fem. Fem tack. Stjärnor, inte en stjärna. Nej, precis. Sätt inte en stjärna, sätt fem stjärnor. Tack så mycket. Men så får ni jättegärna mejla oss med feedback. Och, så, återigen, vi behöver gärna fler. Vi har faktiskt gjort förra veckans bokklubb har faktiskt ett förslag, Monstrous. Från en lyssnare. Så att, fortsätt med det. Fortsätt skicka in vad ni tycker att vad vi har glapp i vår seriekunskap eventuellt. Vi har ju som någon slags oskriven regel att bokklubben ska i alla fall vara ny läsning för någon av oss. Precis. Så att, men igen, återigen, tack så hemskt mycket för att ni lyssnar. Tack så supermycket till er som också har bidragit finansiellt genom att köpa våra gamla avsnitt på hogavserie.bandcamp.com. Precis. Och tack till alla er som hör av er. Det gör ju att vi faktiskt fortsätter att driva den här podcasten. Vi är på väg mot vårt 8:e år. Det är alltså 7-årsjubileum någon gång i november. Något sånt. Just där. Det. Och att skulle vilja påstå att vi är den längst pågående seriepodden i Sverige. Kanske i världen. Det var vi inget bevis för. Men jag säger det, så får någon annan motbevisa. Någon annan får motbevisa det här. Tack så mycket. Men så att stort tack till alla er som lyssnar och återkom gärna nästa vecka. Läs mycket serier tills dess, så ska vi se vad som händer. Ha det bra!